Den här sommaren så har ju Molly Nutley lämnat teaterscenen för att ge sig ut i naturen för att träffa våra svenska djur. Mm. Hon har i dagens avsnitt av Svenska pärlor gett sig ut för att leta efter ett riktigt sällsynt djur. Kanske björnen. Precis så. Idag ska jag spana efter björnar och därför är det jättebra att jag är i Hälsingland som har några av de mest björntäta skogarna i Sverige. Nu ska jag träffa vår guide som heter Håkan. Hej, det måste vara du som är Håkan. Ja, det är jag. Hej, jag heter Molly. Hej, hej. Trevligt. Vill du ha en kopp kaffe? Jättegärna. Jag har aldrig sett björn förut så här, så jag är lite nervös. Men nervös behöver inte vara. Men hur vanligt är det att man ser en björn i skogen? Här finns det människor som har bott hela sitt liv i skogen. Och de jobbar i skogen, de bor nära skogen, de har aldrig sett en björn. Men vad äter björnar egentligen? De är vegetarianer för det mesta. De tar en och annan älg, det gör de. Men annars är det myror, mycket gräs. Bär. De är helt fokuserade på blåbär. Vet du hur många blåbär en björn plockar per dygn? Nej. 184 000 bär. Oh. Det är någon stackare som har räknat ut. Ska vi se om övriga grupperna kommer? Brummelig brum, ja, vem lufsar där? Buskarna knakar, en hund visst det är. Medan vi äter här så tänkte jag ta lite saker vi ska tänka på. Ifrån att vi går tills vi kommer tillbaka så är det viskning. Inga röster. Och så låter vi bli att ta i grenar och så här med händerna. För det känner björnar direkt. Inga lampor, inga sånt här använder vi. Men det är mycket vänta, va? Det är jättemycket vänta. Timmar, va? För det är ju natur. Äntligen har vi kommit ut i skogen. Och nu ska vi vandra 20 minuter till det här gömstället som vi ska gömma oss i. Men nu måste vi verkligen prata jättetyst så att björnarna inte blir skrämda innan vi ens inte ser dem. Mors lilla Olle i skogen gick. Rosor på kinden och solsken i blick. Titta här. Ser du? Fullt med björnor. Är de så höga? Ja. Här uppe har de bitit. Så du kan ju tänka att de har huvud här. Så höga? Ja. Du vet, de är ganska stora när de står på bakbenen. Nu ser vi att nu har det varit en brun björn här. Ibland är det svarta strån. Ibland är det jätteljusa strån. Mm. Har en liten björn här. Ja,
det blir bra. Nu är klockan 28 och vi har suttit där i några timmar och vi har fortfarande inte sett någon björn. Men jag hoppas de kommer snart i alla fall. Jag kommer